Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till lite Subnautica. Jag tänkte skulle bara ta och summera lite vad som hände sist. Vi hittade ju en ny biom som var väldigt långt ner. Jag var nästan ner på 130-140 meter var framme. Simorden i alla fall gick vi bara ner till 125 meter tror jag, så fick vi väl simma ner. Men jag var kvar lite i den biomen off-cam var jag. Och hittade lite mer saker. Så jag hittade ju bland annat diamanter hittade jag. Jag tror inte jag visade det i avsnittet att jag hittade diamanter när jag var där nere också. Det var i de stenarna också som vi hittade där nere. Och sen aluminium såklart hittade vi också. Men sen hittade jag även två stycken fragment. Så jag tänkte vi skulle ta och kolla på. Vi har moonpool fragment hittade jag. Och sen hittade jag även fragment. Så jag tänkte vi ta och lägger dem i vår lilla fragment analys här. Så ska vi se vad det är för någonting det här sen. Kommer väl forska fram det där under avsnittets gång då. Men i slutet av avsnittet också så hittade vi vi hade ett fragment som vi höll på att ta fram och det var den här terraformen. Jag tänkte vi skulle ta och bygga en sån till att börja med. Sen har vi även det vet som vi hittade i ett tidigare avsnitt som vi inte har byggt. Så jag tänkte vi skulle ta och titta lite på den också, vad det kan vara för något roligt. Och vi behöver två stycken batteri till att börja med. Som vi behöver för att göra batteri. Ska vi se här. Electric. Och vart har vi batteri? Det. Mushroom och silver ore. Har vi mushroom? Jag tror inte vi har det va? Men det har vi inte. Vi får gå ut och plocka lite svampar. En, två. Tre har vi till ett batteri. Och en, två, tre. Plocka tre. Inventoriet fullt. Tänkte jag skulle plocka tre till så jag hade ett extra batteri vad jag skulle behöva. Så. Ska vi börja med och slänga ihop två batteri då. Tre svampar och kopparår var det visst. Varför det var silverår? Men där är jag fel! Måste vi ha kopparår? Det har vi här inne för mig. Så. Har vi ett batteri? Nej! Görs det nu? Ja det gjorde du. Även när jag gick ut. Nej, kan vi ta och lägga in den svampen där? Så var det här stort och tufft, då behöver vi inte ha på oss. Ta och sortera upp lite här. Sådär, ja. Nu ska vi ha advanced varje kit också, två stycken. Där! Guld, två och computer chip. Silver och quartz och det har på med yellow disk piece. Har på någon sån? Jag tror inte det va? Jag har bara en chunk. För ut och hämta lite sån och... Var man hittade det nu igen? Står det still i huvudet på mig? Är de här? Kanske. Vad händer det ingenting för? Nu! Vad är det för något? Det var inte sådana här vi behövde va? Hette inte de djöveldisk eller någonting? Jag får bara dubbelkolla en gång till. Vi kan ta slänga in dem här i alla fall. Vi blir av med dem. Så. De hette så mycket som... Liten aning om jag nu! Nu kommer minnet tillbaka här! Det är ett tag sedan jag spelade det här spelet. Här va? Är det inte de här som heter det? Vill titta här, vi fick några. Nej, det är också korallchank. Jag tror jag kommer... Här har vi något. Är det samma? Ja, det var samma visst.
Ska vi komma igen så att... Jo, här! Här! De här va? Eller? Jo, det var det. De är det. Var det därför så att komma ihåg? För jag förbatt det var det där. Men det var ju något liknande de såg ut då. Alla de här tänkte jag säga. Ska vi droppa de här? De behöver inte. Det har vi mängd utav oss. Ska vi med oss en hög utav de här så vi har det. Vad något mer vi kan kasta? Jag tror inte det. Men jag tror det räcker i alla fall. Ska vi se. Kan vi ta och spurta iväg med den här? Jag måste nästa nytt batteri till den ser jag. På 8% energi. Inte mycket. Så, in. Ska vi se. Computer chip 1. Och 2. Nu ska vi se. Nu ska vi ha... Advanced Vi Kit också. Ska vi slänga av oss de här diskarna också så vi plockar upp. De behöver vi inte nu. Jo, då har vi här inne. 1, 2, 3, 4. Och vi ska göra 2 sådana här Advanced Vi Kit då, i och med att vi ska försöka göra båda de här 2. Både Terraformen och den andra. Nej, fullen! Oh, nu är Moonpool. Nu är de ritningarna färdiga också. De fragmenten vi har in där. Men vi ska se här. Vi får nog ta fram vår bild nu då. Eller? Bygger man dem här i? Tools. Där! Static Rifle var ju det ena. Så den tar vi och gör först då. Och du hamnade. Där. Wow, vad är det för pistolliknande? Vågar skjuta med det här inomhus? Jag tror inte det, vi går ut. Ska vi se, har vi någon fisk eller någonting här? Måste, där har vi en fisk. Vad händer om vi skjuter med den här på dig? Wow! Och jag dog... Nej, jag hade inte 100 liv. Men... Ah, är det här någonting som gör så att det går i slow motion där som är i? Men hur länge håller den här bubblan i sig egentligen? Nu börjar den försvinna. Har vi ingen större fisk någonstans? Där! Sån där fuling. Kan man döda den nu? Det kan du inte göra då, men... Oh. Står som man precis en hand som man kan ta någonting, men jag ser inte man kan ta någonting. Det är då han gör i alla fall, men... Aha! Stalker tuff! Är det de här som tappar tänderna då som man får? För stalker tuff kan man ju hitta, det har man ju till det där pansarglaset har man ju det. Aha, man läser någonting varje dag. Som sagt, jag har inte spelat det här spelet så mycket innan så jag är rätt ny. Nu ska se här. Då vet vi vad det är för någonting. Det är någon slowmogun utan någonting. Och det är energimätare på den också då. Om vi tittar längst ner. Och batteri där också då som man kan sätta i ifall det skulle ta slut då misstänker jag. Vi ska se... Vi ska nog ta och... ta och göra lite vatten först och sen en matbit också så vi får upp det lite. Ska vi se vad det andra var för någonting. Då tar vi och... Och vatten. Oj! Oj! Ja, strunt samma. Jag gjorde fel egentligen. Vi hade det här också va? På Tools och Terraformen. Vad är du för någonting? Nej, jag hann inte läsa det stod upp i... Thank you.
Wow! Du har liv eller? Jaha, man kan ju göra om terrängen med den här. Jaha, terraform jag. Just det. Ah, ja, då var det inte sånt, sådär jätteroligt var han ute då. Okej, här ser det lite lätt att komma in till den här ingången här. Ja, jag tror det skulle vara något som var betydligt roligare faktiskt. Ja, för det, vi har en massa... Det var en annan sak som jag tänkte på i för ett par avsnitt sen så... Hade vi ju lite vattenläckor på bygget. Och tydligen så finns det, det står hur mycket, hur förstärkt byggnaden är. Det visste faktiskt inte jag. Och då lärde jag mig även att både de här bulkhead och de här reinforcement förstärker upp så att byggnaden håller lite bättre. Jag tror, ska vi se, här har vi förresten grejer så vi kan göra en bulkhead så kan vi visa, så kan visa hur det fungerar. New technology acquired. Vad har vi bulkhead? Är jag blind? Där har vi bulkhead. Silikon, två stycken. Har jag... Jag har kvart så jag kan göra silikon. Ta och gör två silikon då. Nej! Wow, vad konstigt det lät nu. Aj, det ström så det räckte. Vänta här nu. Silikon har jag ju. Ah, jag fick två silikon. Jag trodde inte jag fick det. Men vi tar och kan sätta en sån bulkhead. Här kan vi göra. Tar vi bulkhead. Där. Om ni tittar upp i vänstra hörnet nu så ska ni se när det byggs färdigt. Så kommer det komma upp en text. Hur mycket den har förstärkt med. Står det 2 plus base out. Nu är det totalt 10,5 och tar vi bort den här. Kan vi ta bort den här? Snälla? Varför är det sådär för? Måste den vara öppen kanske? Nej, det tror jag inte. Nu ser ni, nu blir det 2 minus direkt. Blir det så... Sådana här ska man nog tydligen ta och sätta upp då lite överallt, misstänker jag. Jag kommer använda mig av det i alla fall, för just nu för tillfället så vet inte jag vad man får tag i litium. För det var väl litium tror jag som man behövde för att och göra de här reinforcement, va? Ja. Men vet nog gärna vart man hittar litium någonstans i den här världen så får ni gärna ta och skriva det i en kommentar. Så ni kan hjälpa mig på traven lite i detta spel. Jag tror inte man kan göra litium. Vi kan titta lite här. Basic material. Nej, litium är inte med där. Och här är det väl inte med heller, misstänker jag. Litium borde man ju egentligen ha till batterier om man tänker efter. Men, som sagt, den här slowmo-garnen kan man ju ha lite roligt med faktiskt. Nu är det natt här fortfarande. Ja, det börjar ljusna lite. Ska vi ta vår Simon och dra en... Wow! Vilket om det där ljudet som blir. Kan ta vår Simon och dra en liten sväng och se om vi hittar någon sån där lite större fisk någonstans. Men vi letar efter saker och nu hittar man inte. Det är som vanligt när det gäller spel. Här kan inte jag vara förut förresten, tror jag. Nu har ju den här Radiator suiten på. Så jag antar att nu kan vara här och leka nära det här skeppet också. För jag antar att det var ju radioaktivt område det här. Och jag antar att det radioaktiva kommer från Aurora. Det där skeppet. Wow! Lagspik.
Nej! Alltså, jag ser inte ut som att hitta någon sån där stor fisk nu när jag letar efter visst. Men i alla fall en sån där stor fisk tänkte jag, de är gula bak till. Låter typ som vala nästan. Ja, men jag ser det här nu att tiden börjar faktiskt springa iväg lite för det här Subnautica-avsnittet. Ser det ut som. Så, eller... ska vi titta på? Vi kan titta på också vad det här terraformen och det här moonpoolen var för någonting. Det gör vi när vi tar och rundar av. Vi hoppar av här nu. Så. Var är ingången? Där. Welcome aboard, Captain. Moonpool. Den skulle jag ju faktiskt kunna göra. Men det tror jag vi tar i nästa avsnitt. Och vad är det här för något? Thermal plant. Konvertera värme till energi. Och det behöver magnetite till, och det vet jag inte heller vad man hittar, tyvärr. Ja. Det finns lite roliga saker man kan göra i det här spelet. Magnetite, vet ni vad man hittar det också, kan ni också skriva det gärna i en kommentar. Men som sagt, jag har inte utforskat sådär jättemycket i biomerna som finns. Jag har inte gjort så det är mycket möjligt att det kanske finns här runt hörnet bara, utan att jag vet om det. Men som sagt, jag tror att nu tar vi och rundar av dagens avsnitt av Subnautica. Och jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill möta mig i Jumbo.me. Så jag tackar på alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då! Man ser inte så mycket på det också, observationsrummet faktiskt.